Hej på dig, länge sen sist. Orsaken varför det kanske är länge sen sist. Jag har försökt fundera varför jag inte har fått gjort videon. Fast jag har haft en sån känsla av att Gud försöker dra mig liksom att hej, skulle du inte laga videon det här och det där och det här? Men jag tror att för att när jag reagerar så kraftigt på förra videon, så jag tror att det är orsaken varför jag blev kanske lite så här ställd och överraskad av att det var så kraftig den där reaktionen. Så därför blev det säkert nu ogjort tills idag. Tills idag, tills idag. Orsaken alltså varför jag idag sen då gjorde video är för att jag lyssnade på en video från Life TNT om eternal love, alltså den eviga kärleken, alltså Guds kärlek. Och jag öppnade Bibeln. Och jag fick så kraftig koppling mellan den där låten och verserna som jag läste, att fast jag först gjorde så här reel på Instagram, så var det som om en gudsängel skulle ha stått där och sagt att hej, det här räcker inga. Snälla, laga en video och läs det här. Folk orkar kanske inte läsa själv. Läs det här för dem. Laga en video, så här är jag nu och lagar en video. Och det här är nog en kort video tror jag. För att det är tre verser. Från ett kapitel, tre verser. Och jag hoppas att du tar förstås din bibel med och läser med. Det är så att när man inte bara hör utan läser också, så det man kan ta det till sig på ett helt annat sätt. Hjärnan bearbetar det på ett helt annat sätt. Så du får öppna Nya Testamentet, Romarbrevet. Romarbrevet 8, kapitel 8. Och vi tar verserna 38, 39 och 15 avslutar vi med. Så vi hoppar från slutet av kapitel 8, verserna 38 och 39 och sen till vers 15. Och snälla, snälla gilla den här videon och dela den vidare så att någon annan också kan höra det här och kanske få en aha-upplevelse. Jag fick en liten aha-upplevelse, så jag hoppas att jag kan få det. Ah, helige ande, var med mig nu så att jag kan uttrycka mig rätt. Jag hoppas att du också efter den här videon kan bli och tänka på, fast sen när du får sova eller någonting, kan bli att tänka på det här. Läsa fast på nytt det i Bibeln din. Eller lyssna på nytt eller bara tänka på det här. Försöka få det in i ditt hjärta, in i din själ, in i din ande. Så att du riktigt, riktigt försöker få det att du förstår det helt och hållet. Nåja. Nu fick jag en känsla att nu liksom babblar jag på lite för mycket. Så nu tar vi och läser. Let's go! Välkommen med. Vi börjar alltså vers 38. Romarbrevet 8:38. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre.
Ni har inte fått en ande som gör er till slavar, så att ni måste leva i fruktan igen. Ni har fått en ande som ger söners rätt, så att vi kan ropa Abba, Fader. Jag vill gå igenom några av de här. Här var nämligen mycket uppräknade saker här, speciellt i verserna 38-39. Att vi lite går på djup, att man inte bara läser ord som ord, utan vi försöker få liv till orden. Och det är det som Guds ord är. Guds ord är liv. Vi ska försöka väcka den här texten till liv med hjälp av helige ande, som ökar vårt förståelse för vad vi läser. Okej? Okay? Amen. Ty jag är viss om, alltså jag vet, jag förstår, att varken död eller liv, alltså varken det att jag är död eller att jag lever, det kan inte skilja mig, det kan inte skilja dig från Guds kärlek, varken änglar. Alltså för när Lucifer föll, så föll en tredjedel enligt Bibeln, en tredjedel av Guds änglar föll med honom till jorden. Så varken de fallna änglarna eller Guds änglar som ännu gör enligt Guds vilja, så inte några änglar kan skilja oss från Guds kärlek eller andemakter. Nå, här är det då åtskilt änglar och andemakter. För änglar är andeväsen som kan vara synliga eller osynliga. Änglar kommer med budskap från Gud till oss oftast. De kan också strida för oss mot andra andar. Men så... andemakter, så det betyder att de här andeväsenarna, de här andarna, att de har makt. Men inte ens sådana fallna andemakter, inte ens de kan skilja oss från Guds kärlek. Inte. Varken något som finns eller något som kommer. Mm? Har du hört kanske att universum ännu expanderar? Det saker och ting utvecklas ännu. Det finns en framtid som vi inte vet. Nya saker som kommer. Men ingenting kan skilja oss från Guds kärlek när vi, vadå? När vi tror på Jesus Kristus. Varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen. Gud har ju skapat allting. Gud har skapat allting, vare sig det är synligt eller osynligt. Om det är det fråga om dimensioner. Är det fråga om olika nivåer av vet du, kunskap och vishet? Vad än det är som det kan betyda, så det kan ändå inte skilja oss från Guds kärlek. För när vi tror på Jesus Kristus, när vi säger att vi tror, när jag säger till exempel, vi tar mig som exempel. När jag säger att jag tror på Jesus Kristus, jag tror att han föddes hit i jorden som människa, att han dog, att han uppstod och nu är med Gud och ber för oss. När jag tror på det här,
så har Gud gett mig helig ande som försöker hjälpa mig att förstå vad det är att vara Guds barn. Och det här förklaras i vers 15. Ni har inte fått en ande som gör er till slavar så att ni måste leva i fruktan igen. Vad är det då när man inte tror på Jesus? Då när jag inte ännu trodde på Jesus så var jag slav till den här världen. För att Lucifer har makt över den här andevärlden på jorden. Han och hans fallna änglar styr och bestämmer här, vilket gör att det finns så mycket ondska i världen. Så mycket perversa saker i den här världen. För att han har makt här. Vi har fri vilja att sen vad vi lyssnar till och vart vi dras till. Vi måste försöka själva besluta vart vi vill höra. Men vi har inte mera, han har inte kraft mera att skilja mig till exempel, eller dig, från Guds kärlek. Då när vi har kommit i förståelsen av att Jesus är vägen och livet och sanningen. Det är han. Han kom och han är. Han är för evigt. Och då när vi har förstått det här så har den helige anden kommit till oss. Det är han som gör att vi får förstå det här. Jag ber att den helige anden kommer och hjälper att du förstår. Att du kan ta det här till ditt hjärta. Att du kan förstå det här. Halleluja. Ni har fått en ande, alltså den helige anden. Det är den här anden som vi har fått. Som ger söners rätt. Det finns ju också en berättelse om en son som gick vilse men som kom tillbaka. Och när han kom tillbaka så sprang hans pappa emot honom och kramade om honom. Och gav honom familjens sigillring och familjens finaste kläder, för han fick sönernas rätt igen. Alltså pappan sa att kom välkommen, och när jag läste i den engelska versionen så stod det att Gud har adopterat oss. Låt det här sjunka i din ande och själ. När du har sagt ja till Jesus, du har förstått det, du har den helige anden, då i sekunden har Gud adopterat dig. Och du har rätt att ropa som här står. Vi kan ropa igen, Abba, Fader. Gud är inte bara den här allsmäktiga guden, så här liksom för mig till exempel en ganska abstrakt sak ännu när man pratar om Gud. Men när jag får kalla honom Fader, när jag får inse att han har adopterat mig. Tack Herre. När jag får inse, med hjälp av den helige ande, får jag inse att han har adopterat mig. Du vet, alla relationer här på jorden så kräver jobb och tid. Vi måste ha tid för varandra, tid att lära känna varandra, våra gränser. Och när man lär känna varandra så lär man älska varandra. Och det är också så när vi blir adopterade av Gud. Var inga rädd för det där, för den här tiden som det tar. Det är en process. Låt det ta tid. Läs Bibeln. Och
Lär känna Gud. Låt den helige anden arbeta på dig. Och låt dig kasta bort sådana gamla laster, gamla saker, gamla synder. För du är, du har en ny pappa nu. Du har en adoptiv pappa. Som du kan ropa på, som du kan prata med. Jag hoppas att du ännu efter den här videon kan riktigt i lugn och ro försöka tänka på det här. Låt det riktigt sjunka djupt i dig, den här sanningen. Om att du är adopterad. Du har en ny pappa. Lär dig känna honom. Han älskar dig. Han älskar dig. Han har räddat dig från en gräslig situation. Där som du var en adoptiv flicka eller pojke någonstans på ett adoptiv hem. Rädd och ensam. Mm. Men inga mera. Inte mera. Din adoptiv pappa. Han såg dig. Han såg hur du behövde kärlek. Någon att älska dig. Och han är här för dig. Du måste bara liksom låta dig lita på. Växa i det här att du litar på att han älskar dig. Fast ingen annan skulle ha kunnat älska dig perfekt. Men han kan. Du behöver bara ge honom den här möjligheten. Jaha, nu gick det till det här igen och jag har den känslan att nu ska vi sluta. För det här tar inga slut annars. Hans kärlek är så stor. Så, jag bara ber nu att du kan ta det här till dig. Försök smälta det. Begrunda det i ditt hjärta. I lugn och ro, ta den tid du behöver. Och acceptera att du är adopterad av Gud. Du är accepterad och adopterad. Du är accepterad och adopterad. Det är någon som behöver höra det. Du är accepterad. Halleluja, du är accepterad och adopterad. Du har en ny pappa. Du har en pappa i himlen. Och inte bara i himlen, han är med dig. Han är med dig. Det var som en engelska att korrigera mig där. Han är med dig. Han är inte mera där uppe. Han är med dig. Han omringar dig. Och omfamnar dig. Som du är. Nu måste jag sluta. Nu måste jag sluta. Ha en bra dag. Gud välsigna dig. Och du kan dela den här videon. Och låta den välsigna någon annan också. Någon som behöver höra att de är älskade för den de är. Adopterade. Accepterade. Älskade. Ingenting kan skilja dig från Guds kärlek till dig. Ingenting. Ingenting. Halleluja. Hej då. Sköt om dig. Du är älskad.